Vi ska ta en titt på aktivitetsfältet i Windows som finns här längst ner. Vi börjar med Windows-menyn och här hittar du alla program som har blivit installerade och det finns listade i alfabetisk ordning. Som större fält, som en palett, hittar vi viktigare program och dessa kan då enkelt startas direkt härifrån. Om vi vill sätta till fält startar vi ett program, högerklickar och vi kan välja fäst på start och den dyker upp här. Vi kan högerklicka, välja mer och fäst i aktivitetsfältet och programmet dyker upp här. Här har vi också inloggningsinställningar. Vi kan låsa skärmen, logga ut eller växla konto. Vi hittar datorns inställningar och här stänger vi av och startar om datorn. Följande ikon är sökfunktionen. Vill vi starta Word skriver vi in första bokstäverna och den kommer att föreslå det som du eventuellt söker. Du hittar också dokument på detta sätt. Följande har vi utforskaren. Och om du själv vill leta och gå igenom dina filer som du har så använder du utforskaren. Du kan förminska ett fönster. Och här ser du med ett blått streck att programmet är aktivt och det finns fönster som du inte ser för tillfället. Och då du sätter pilen ovanpå så kommer den att visa miniatyrbilder på fönster som finns dolda. Vill du fylla skärmen helt och hållet med ett fönster så väljer du maximera. Och du återgår med återställ nedåt. Och fönstret stänger du med krysset.